på riktigt, det här är livet. Det här, just nu, här och nu, det är livet. Det här är livet! Det här är livet! Hej, Victor Lexell! Gud, Nora från Allt sen sist. Nora! Jag kan ha lovat efter på oss. Vadå, du ska jobba? Jag vet! Vi måste ta bort tumören med tanke på storleken. Nora? Sen kommer vi göra en biopsi för att ta reda på vilken typ det är och sen... Sätt ner. Gråt som fan och... Bara åka av det. Oj. Kommer du? Nej, du är stark nu.